pappa. Nu har vi precis ätit på Pinchos där inne. Och nu är vi glada och mätta. Vad tyckte du då? Det var faktiskt jättegott. Och glassen och drickan. Vi tog två drickor. Och nu ska vi gå och köpa godis. Ja, vi har 200, 100 till henne och 100 till mig. Ja, men ja, vi ses väl sen. Ja, jag tyckte det var jättegott. Och jag prövade lite nya saker. En ny sak. Ja, och hon prövade tre nya saker. Ja, ja. Vi fick jättesmida. Men hej då. Hej då. Vi ses sen. Jag kommer göra en till senare idag när jag är hemma. Och då ska vi se lite mer. Hej då. Bye bye. Tja.